NVP är i Järlasjö i samfällighetsföreningen här för att ta reda på varför området snö har dumpats här i Herrgårdsparken. Skulle du känna oroad över att leka, barnen leker här på sommaren eller att det skulle vara någon oro för miljöpåverkan? Eller känns det som, hur tänker du kring det? Alltså om man tittar på snön så är det ju rätt svart och snö ska ju vara vit. Så att även barnen frågar ju varför snön är svart. Mm. Så att det känns ju inte så roligt. Förhoppningsvis så känner jag snart så man slipper oroa sig. Vad svarar du dina barn när de frågar så? Jag säger vi kör bil, snön blir svart. Varför ligger snön kvar? Varför den ligger kvar? Ja, det kan man ju undra. Det var väl med att det inte har varit så varmt kanske. Jag vet att en del boende har varit oroliga för hur det kommer se ut under sommaren. Om det finns någon miljöpåverkan efter det har legat så här koncentrerat. Är det någonting ni har tänkt på? Nej. Det är ju sand. Det är vanlig sand. Det är ingen miljöfarligt i den. Lite salt är det i den. Det som man ser här som är, tycker jag är lite jobbigt. Och det är ju skräpet som ligger då. Det är väl det enda. Alternativet var ju alltså att köra iväg det här till Haninge eller Täby eller någon sån här ställen. Då kan vi prata om miljöförstöring och lastbilar och så. Mm. Varför har ni inte gjort det? Ja, kostnad. Kostnaden är väl en 400-500 000 har det kostat att kört bort det här. Plus miljöpåverkan då som är gigantisk skulle jag säga. Det är en 140-150 lastbilslast räknar med att det var. Och åka ett antal mil då, fram och tillbaka. Mm. Det är väl, påverkar miljön riktigt negativt. Det gör inte det här. Men att det ser tråkigt ut då förstås. Mm. Så att de som bor här är inte så kul. Det kan jag förstå. Och jag menar, nu, idag ska vi börja rensa lite i det här. Så att, men 2 veckor någonting så tror jag.